name is Fa'at. In this game we are supposed to sort these planets by their size. Så vad kan den här roboten göra då? Förutom le och titta på mig. Mm. Så han kan prata på en massa olika språk. Då skulle man till exempel kunna använda honom för att träna sig i att prata spanska. Eller om man är nyanländ så kanske man vill träna sig i att prata svenska. Eller lite mindre barn kan träna sig i att prata engelska till exempel. Så vi tar av den här och ser vi att här har vi ju faktiskt bara en plastmask. Och så ligger det en liten projektor här i halsen. Och sen så visas det en 3D-animering som passar precis till den här masken. Så när vi sätter ihop dem så. Vi tar en svensk röst. Emil till exempel. Hej, jag är en talande robot. Så det finns en 3D-modell. Och sen så har ju den här 3D-modellen en textur. Och det gör ju att jag kan ju lätt byta Jack Nicholson eller något sånt där. Här har vi Obama. Så det är en kombination av en annan benstruktur och Obamas textur. Den kan vara en avlastning, en resurs, den kan vara en leksak. Det är ju en teknisk sak. Egentligen så är den en datamaskin, men med ett annat gränssnitt. The Earth is probably not a very big planet. Som ett system så har den oändligt tålamod. Det kanske en lärare inte har. Och den är tillgänglig dygnet runt, som kanske en lärare inte vill vara. Om vi hade haft en privatlärare för varje elev så hade säkert det varit det bästa, men vi har ju inte de resurserna. Vissa yrken tror jag inte man kan liksom byta ut som, alltså med robotar. Men visst, det skulle ju kunna vara ett väldigt stort hjälpmedel för skolan och lärarna. Robotar som Fa'at och till och med alltså, ännu mer liksom avancerade robotar kommer komma in i undervisningen i framtiden. Jag tror vi ska akta oss för att tänka oss att en robot skulle liksom ersätta en lärare eller något sånt där. Det tror jag är ett fel tänk. Det är ju kanske den platta skärmen som han kan ersätta hellre än läraren. Va? Press the button if you want to see the solution. Okej. Okay. Ja, nice. Only one part.